Idag är det Sveriges nationaldag. Vi firar den för att hedra vårt land med sin starka demokrati och breda välfärd. Ett land att tycka om och att vara stolt över. Vi har nu levt över ett år med det som för många av oss är den största påfrestningen på samhället som vi har upplevt. Både demokratin och välfärden har satts på hårda prov, men i huvudsak klarat uppdragen väl. Demokratin har fungerat. Beslutsfattandet har fortgått och än i andra former. Våra rättigheter som medborgare har inskränkts i betydligt mindre utsträckning än i de flesta jämförbara länder. De begränsningar av mötesfriheten som skett är problematiska, men rimliga som en del i att begränsa smittan. Det har varit fullt tillåtet att vara hur kritisk man vill till regeringens strategi, inte bara i sociala medier utan också i de stora medierna. Många röster får höras, men alla behöver också nås av samhällets information. Välfärden har prövats hårt. Pandemins omfattning var svår att förutse. Utrustning saknades inledningsvis på flera håll och vår krisberedskap och planering sattes på hårda prov. Enorma insatser från välfärdens medarbetare har varit avgörande för att vi trots hög smittspridning ändå klarat oss relativt väl. Sjukvården har visat sin mycket höga klass. Skolorna har trots problem kunnat bedriva sin verksamhet till nytta för alla barn och för samhället. Vi medborgare har mött pandemin på olika sätt. En del har jobbat hemifrån. Andra har kört taxibilen eller arbetat med barnen på förskolan och på sitt arbete träffat många människor. En del av oss bor själva och kan tycka att det har blivit ensamt. Andra är trångbodda och har haft svårt att undvika smitta eller att få ro för skolarbetet. Men några saker tror jag att vi har gemensamt. Oron för nära och kära. Oron för hela samhället. För många också sorgen och saknaden för dem vi mist. Och frågorna utan svar. När är det över? Hur blir det då? Att den svenska grundlagen ger oss starka rättigheter ger också var och en ett eget ansvar för att minska smittspridningen och att skydda andra människor. Vi har varit tvungna att agera som samhälle, inte som individualister. Vi alla tillsammans för allas bästa. När vi gör det visar vi vårt lands bästa sida. Att ta ansvar, att bry sig om, att vara medmänniska. Jag tror och hoppas att vi nu är på väg mot öppnare, tryggare och bättre tider. Att vaccin och goda vanor ska hålla smittan borta så att vi kan mötas, samtala, sjunga och dansa tillsammans. Att de företag som drabbats av begränsningar åter ska få kunder och fler människor ett arbete. Men vi är ännu inte där. Vi gläds åt att Halland har många veckor av minskad smittspridning. Att smittan nu också minskar i nästan hela Sverige. Men pandemin är inte över. Smittan finns hos oss och ute i världen. Vi behöver fortfarande vara noga med att följa de rekommendationer som ju finns till för att minska smittspridningen. Även när många är vaccinerade kan nya utbrott uppstå. Du, jag och alla andra måste fortsätta ta ansvar för hur vi möts, umgås och arbetar, så att vi tillsammans bidrar till låg smittspridning, färre sjuka och att samhället kan öppna upp allt mer, till gagn och glädje för oss alla. Det finns viktiga lärdomar från pandemin vi ska bära med oss framåt. En är att både saker i samhället och våra vanor kan förändras snabbt. Inte bara när vi vill, utan också när vi måste. En ovärderlig kunskap för att hantera de kriser som står framför oss. En annan lärdom är att vi lyckas bäst i samverkan och när vi alla bidrar. Det är vi tillsammans som gör samhället starkt och tryggt. Vårt Sverige och vårt Halland som vi med glädje och stolthet hedrar idag.